Jag vet inte vad det är våra modelljärnvägstillverkare tänker på riktigt, men nu är sommaren här och då plötsligt kommer alla modeller ut i handeln, de som vi har väntat hela långa vintern på att få se. Lite märkligt med timing, men det är väl så med planering gissar jag. Hur som helst, nu har det kommit ut massor med roliga saker. Decas har släppt nya diesellok, fina MX. Märklin har släppt på sitt Rush Rail, både även i Trix-version. T44 har kommit ut i Märklin-version, vi väntar fortfarande på Trix-modellen. H0 kommer med lite nya restaurangvagnar här. Alltså en ytterligare batch här, vilken dag som helst väntar jag på den. Det kommer ytterligare några svenska vagnar från Märklin här inom kort. Och jag har kanske till och med glömt att nämna någonting. Men idag ska jag ägna mig åt en annan sak. Det är nämligen det att Jeko har plockat fram en nyutgåva av sin X2000. Och den ska vi titta lite närmare på idag. Det här blir ju inte en riktig unboxing på så vis, för att den här har redan varit öppnad en gång. Det gjordes när jag fick dekodern monterad åt mig hos MJ Hobby. Det ligger ilagt några utskrifter. Här har vi lite historik om X2000. Vilka varianter som har funnits, vilka vagnar och så vidare som har gått tillsammans. Lite allmänna upplysningar. Det finns som sig bör också en instruktion, lite handhavande, hur man öppnar kåpan och hur man stoppar i en dekoder. Det finns naturligtvis också en beskrivning av dekodern och de funktionerna. Jag ser här att fabriksinställd adress ska vara 02. Och så finns en beskrivning av funktionerna. Av någon anledning finns det en beskrivning på hur man monterar i en högtalare, men så vitt jag vet så sitter redan högtalaren monterad från fabrik i drivanenheten. Det är alltså ingenting som eftermonteras. Lättar på det här plastlocket som satt rejält här tejpat. Nu ska jag berätta för er att man måste vara väldigt försiktig när man tar upp de här ur paketet. Man ska helst egentligen inte lyfta i den här plasten, och anledningen till det är de små antennerna som sitter monterade ovanpå på enheterna här. De går väldigt lätt av, man måste vara mycket rädd om de här. Annars blir det ju att uppsöka reservdelslagret hos Jeko. Här har vi drivenheten. Packar upp den först. Vagnar. Det ser ut som om vi har här. Jag tycker mig kunna läsa. Det står U2A. På den andra vagnen har vi U2B. Så vi ska alltså ha en första och en andra klassvagn. Tar vi upp manöverdelen också. Försiktig fortfarande. Den här är nästan värre. Det är ännu fler antenner och grejer på den här. Så återigen. Ta varning av detta. Var mycket försiktiga när ni packar upp. Vad som också ligger i lådan är några små godisdelar. Här finns en extra frontkåpa. Anledningen till det är att det kan hända att man vill ha den monterad så här på manövervagnen. Eller också så vill man ha det så här, det vill säga att kopplet är blottat. Så att det är ett val man gör. Man kan alltså antingen montera dit en kåpa i andra änden. Eller också räcker delarna till att visa kopplet även i den här änden. Om vi tar och börjar med att titta på drivenheten så känner man direkt att den är väldigt tung. 420 gram för att vara exakt.
Vi hittar strömupptagning på alla hjul och så även drivning. Hela det här bottenplattan är gjord av metall och det är det som gör att driven blir ganska tung. Jag vet inte om ni ser in i det här hålet. Jag ska försöka komma närmare kameran här och lysa lite. Men här där inne kan man ändå se att det sitter mässingsdrev och inte plastdrev. Och det här gör mig väldigt glad för det betyder att Jeko lär av sina misstag. De har haft en historik med spruckna plastdrev i drivningarna på grund av en dålig underleverantör och jag är glad att se att man har gjort någonting åt det här. Mycket bra. Det är inte särskilt detaljerat. Bogeyarna måste jag tyvärr säga, de ser rent av plastiga ut. Men i övrigt tycker jag det är snyggt. Det finns några små detaljer som man kan störa sig på om man är jättenoga. Och det är ju sånt här som att det finns lite brist i gjutningen. Det passar inte helt perfekt. Den här kåpan fram över kopplet har inte perfekt passform. Men jag tycker på det hela taget ser det här väldigt bra ut. Det är en modell som är enkel i sitt utförande och det kan man se på många sätt. Till exempel bakstycket här där vi har inga gummibälgar eller någonting i den där stilen. Utan det är en hel jämn kåpa. Men jag tycker inte det gör någonting. Enkelt är enkelt men det är ändå en fin modell. Tycker jag ser jättebra ut. Det är ingen större sak att ta isär den här modellen heller. Det går ganska lätt. Men man ska läsa instruktionen först. Det är nämligen som så att det finns ett litet extra moment man ska göra. Det är inte bara att bryta isär kåpan. Utan det är att man ska ta bort bakstycket på det här viset. Innan man gör någonting annat. Det bryter man ut så lätt med en skruvmejsel. Så där, så kommer det loss. Och sen nu så gör man på sedvanligt vis att man bryter isär kåpan. Fram och bak och på mitten. Och försöker liksom att få den att släppa försiktigt. Gäller inte att hålla i chassit här och så vidare. Det är lite försiktighet. Så där så har den släppt. Så kan vi ta isär och titta hur det ser ut inuti. Så tar man liksom och drar den framåt när man gör detta. Inga konstigheter här. Dekodern sitter monterad på mitten. Högtalaren bak till i loket. Rejäl motor med dubbla svänghjul. Jag vet inte riktigt vad det är för motor. Jag tänkte inte ta isär mer än så här utan vi nöjer oss med att titta på den så här. Och så ser man också att chassit är ju gjort av metall. Det är det som ger tyngden. Det tycker jag är en bra detalj här. Hela chassit är metall. Och så sätter vi ihop det här igen. Och då gör man sålunda som så att man ser till att stoppa i chassit i de små uttagen i kåpan som finns där fram till. Så där. Och sen så stoppar man dit kåpan helt enkelt igen. Så som den satt. Och då får man se till här i bakkant att den ramlar in över. Och så trycker man fast hela härligheten. Svårare än så är det inte. Och så får vi inte glömma att sätta dit bakstycket naturligtvis. Så där. Jag brukar ju säga att jag inte niträknar, men det finns en sak som stör mig. Och det är att Jeko har missat att förebilden har tonade rutor. Ganska kraftigt tonade rutor. Och det tycker jag är lite synd att man inte har avbildat på den här modellen. Nu finns det de som löser det här med en gnutta solskyddsfilm. Från Biltema eller någon annan leverantör. Då kan man så att säga få till den effekten. Det finns inga bälgar eller liknande utan det är en plastimitation. Vagnarna är lika lätta som drivenheten är tung. Känslan är ganska plastig. Passformen är lite sådär och så. Men på det hela taget det ser bra ut tycker jag. Likaså manöverdelen.
Det ser bra ut överlag. Jag tycker trycken är bra, så när som på att jag såg ett misstag på någon av vagnarna där loggan är en aning dåligt tryckt. Jag undrar om inte det var på den här. Ska jag se? Jo, här har vi ett litet, här har vi några små miss i trycket. Jag vet inte riktigt hur det syns på loggan där. Så att det var väl ett olycksfall som hände just med den här. Men i övrigt ser trycken alldeles utmärkt bra ut på alla ställen. Jag tycker så här, intrycket av den här tåget, det är helt okej. Det är inte den här riktigt höga detaljeringsgraden som Jeko har brukat göra på många andra modeller, men den är helt okej. Om vi då börjar gå över och titta lite på modellens funktion, så kan jag ju säga att gångegenskaperna på den här är helt fantastiska. Bara en sån sak som krypkörningen. Jag ska försöka ge den här minimalt med ström. Jag har nästan svårt att dosera så lite ström. Men den går som ni ser helt toppen. Och då ska jag be att få påpeka att den här modellen är inte ens inkörd. Jag gissar att den kommer att gå till och med snäppet bättre när det väl är gjort. Ni som tittar mycket på Sam's Trains på YouTube, ni vet att han brukar testa loken med en sån här Newtonmätare för att se hur mycket dragkraft de har. Sen gör han en översättning till vagnar, men det tänkte jag ta vid ett senare skede. Låt oss se hur många Newton det här loket kan prestera i dragkraft innan det börjar slira. Det där får jag till 0,8 Newton. Det skulle motsvara då ungefär i vikt 80 gram innan det börjar slira. Så dragkraften är alltså 0,8 Newton för slirning. Om jag gasar på lite mer och tillåter lite mera slirning så kommer vi upp i ungefär 1 Newton. Jag tror att det är ganska bra. Jag gjorde lite anspråkslösa tester på det här. Hur mycket kraft behövs det för att dra en vagn upp för en 4% sluttning? Så jag ordnade en sån och tog en annan lite känsligare Newtonmätare och satte dit på vagnen. Den här metoden behöver verkligen raffineras lite grann. Jag konstaterar att de här mätarna är inte riktigt av den klass som man skulle önska när man ska mäta så här små saker. Men vad vi ändå kan se är att dragkraften som behövs är försumbar. Men vi kan ju se av utslaget att rent teoretiskt sett så ska inte den här drivenheten ha några som helst problem att dra runt ett 7-delars X2000 på banan. Inte ens med lite sluttningar. Blev mycket golvkörning idag. Inte så mycket snygga anläggningsbilder, men oavsett hur man lägger banan så klarar det här alla ojämnheter. Otroligt bra gångegenskaper helt enkelt. Det som fascinerar mig allra mest är att man kan köra full backgång genom kurvor och växlar, och det är liksom inga problem alls. Vi tar och tittar lite på ljud- och ljusfunktioner. Jag beklagar flimret, men det är av filmtekniska skäl. Det ser inte ut så när man tittar på modeller med blotta ögat.
Det jag kan tycka om ljudinställningarna är att fläktljudet tar över allting. Det finns bromsljud här men det hörs inte på inspelningen. Jag tror att man kan göra en hel del med dekoderinställningarna här och individuella ljudinställningar. Kopplen på de här vagnarna är ett special och en egen historia. Kulisserna arbetar väldigt bra. Vad jag mer har en issue med, det är de här stiften som ska passas in i motsvarande hona på nästa vagn. Det är väldigt svårt att sätta ihop de här kopplen. Det går inte att ställa vagnarna på spåret och passa in och tro att man kan trycka ihop, utan man måste helt enkelt lyfta på vagnarna och trycka ihop dem för hand. Såldes ett litet verktyg till det här från Jeko, men jag tyckte inte att det verktyget hjälpte varken till eller från. När det väl sitter ihop så fungerar det, och fungerar som sagt var alldeles utmärkt. Det har diskuterats om att de här kopplen lätt släpper vid hög belastning, men det gällde den föregående modellen. Jag vet inte om det gäller även den här modellen, men det var inget problem jag upplevde här nu vid mina tester i alla fall. Om jag skulle försöka mig på att summera det här nu då och börja med detaljeringen, så ger jag den här modellen 6 av 10. Den är väldigt enkelt utförd och till exempel underredet är väldigt odetaljerat skulle jag säga, medan överdelen, det vill säga den del som man ser mest på våra modelljärnvägar, är ganska väl detaljerad. Jag tycker det är en prioritering som Jeko har gjort rätt i om man nu vill producera en enkel modell. Visst, man hade kunnat önska lite ytterligare som bälgar och annat, men de här vagnarna kommer ändå aldrig gå sist i ett tåg, så att tanken är väl att det kommer ändå aldrig att synas. Ska jag racka ner på detaljeringen så är det ju en miss man har gjort när det gäller de tonade rutorna. Det är förvisso inte alls lika framträdande på den här silvergrå modellen som det är på den blåvita. Där syns det ännu mer. Men jag tycker det är en liten onödig miss faktiskt. Om vi nu går över till avdelning funktion så är jag faktiskt den här modellen 9 av 10. Jag tycker den fungerar riktigt bra. Tåget går bra genom snäva kurvor och genom växlar, och trots taskig banläggning och mycket golvbana så har allting fungerat helt klockrent. Det som jag stör mig på när det gäller funktionen, det är kopplen. Men när de väl sitter ihop så fungerar de bra och koppelkulissen jobbar utan anmärkning. Jag nämnde Sam Strains. Det är en YouTube-kanal som, om ni inte har tittat på den så borde ni göra det. Han är riktigt underhållande även om han pratar engelska. Jag har i alla fall snott ett moment från honom, och det är att mäta dragkraften på loken. Det är ju lite svårt att säga någonting om det här rakt upp och ner eller betygsätta, eftersom jag har inte riktigt någon referensram. Men det här loket klarade av mellan 0,8 och 1 Newton i dragkraft, och jag skulle säga att det är inte fullt jämförbart med ett Rock och RC, men inte långt därifrån. Sam, han brukar också betygsätta konstruktionen i mekaniken, det vill säga hur väl utförd den är. Och det har jag också för avsikt att göra framöver. Men den här modellen har jag lånat. Därför tänker jag inte skruva isär den mer i detalj och undersöka vad det faktiskt sitter för motor eller någonting i den där stilen. Men det jag vet är ändå att Jeko har jobbat på den här konstruktionen, och det är jag väldigt glad att se. Det är inte längre de här plastdreven i drivningen som sprack och hade sig, utan det är ett problem man faktiskt har försökt åtgärda. Det sitter nu mässingsdrev i. Jag tycker det är jättebra i sig. När det gäller kvalitet så ger jag den här 6 av 10. Det är inte perfekt passform överallt. Boggierna känns direkt plastiga. Lackeringen kan jag uppleva som lite grov i kornet, eller hur jag ska uttrycka det. Medan trycket är väldigt bra. Allting är fullt läsbart. Med allt det sagt, vi ska också se modellen som att den är lite enklare i utförandet än vad Jeko brukar åstadkomma. Och är enkelhet någonting dåligt? Nej, det tycker jag inte om det fungerar bra. Men det leder oss också in på prisvärdheten. Jag ger modellen 8 av 10. För den som vill ha ett X2000 så finns det egentligen inget alternativ. Det finns Helgans modeller, men där kan vi snacka om enkelt och plastigt. Sedan finns också Jekos äldre modeller i metallutförande, men då pratar vi också om helt andra pengar. Naturligtvis ska ju inte jag värdera en modell utifrån marknadssituationen. Men det är onekligen så att jag tycker att man får ganska mycket tåg för pengarna. Man får en drivenhet plus 3 stycken vagnar, om vi kallar det så.
Och vad kostar ett lok idag? Den här modellen får man ge 46,95 kronor för, plus då eventuell digitalisering med eller utan ljud. Och jag tycker att det är helt okej. Det finns säkert någon som tycker att jag ger den här modellen lite oskäligt högt betyg på den här punkten. Men jag motiverar det med att den ser bra ut och framförallt den presterar väldigt bra. Det här är ingen modell jag är rädd för att rekommendera till någon som faktiskt ska köra modellerna på en anläggning. Det kommer att fungera riktigt bra. Det var allt vad jag hade till er idag. Jag vill rikta ett särskilt tack till MJ Hobbyexperten i Västberga som så vänligt lånade ut den här modellen till mig så att jag kunde göra den här synen. Med det sagt så är det den vanliga proceduren som gäller. Tryck på gilla-knappen om ni gillar den här videon. Prenumerera gärna på kanalen. Och framförallt, kommentera gärna i fältet här nedanför om ni har synpunkter på den här videon eller på produkten. Eller om det är någonting annat som ni vill ta upp, som jag kanske borde ta upp i någon kommande video. Så tills vi ses igen, kör försiktigt!